dö typ 300 meter ifrån. Åh jävlar, fallskärmstrupper, fallskärmstrupper. Åh shit! Martin, spring! What? Ah, det är fan precis framför mig ju! Spring Martin! Spring in. Jag springer! Spatsiba! Fuck! De kommer vänster om också! Det är bil, what the fuck? Jag springer in mot en stål här. Sluta koka pasta. Mamma, det är poopy! Spring! Jag kommer med min pasta, vänta!